Välkomna tillbaka! Om vi tittar på vad vi har gjort än så länge så har vi gjort två stora delar. Vi har gjort headen och vi har gjort WordPress-loopen. Tiden har kommit till vår sidebar. Sidebar, ja. Funktionen Get Sidebar kommer automatiskt att leta efter en fil som heter just sidebar.php. Så för att få en sidebar så tar vi väl och skapar den där filen. Sidebar.php. Okej, i vanlig ordning så vill jag ju naturligtvis diva upp mina ytor ordentligt, så vi gör väl en divtag som vi kallar för just sidebar. Och så avslutar vi våran divtag, och eftersom vi är så himla noga här idag så berättar vi hela tiden vad det är för divtag som vi avslutar. Sen så indenterar jag ett steg för att det som kommer nu ryms inom sidebaren. Det jag vill ha i min sidebar är faktiskt i princip ingenting. Det enda jag vill ha är faktiskt information om att det här är en widget-yta. Eftersom jag gör min sidebar i form av en widget så kan jag då via admin-gränssnittet på ett jättesmidigt sätt drag and droppa komponenter in bara. Nu ska vi helt enkelt berätta att det här är en widget-yta, och det gör vi genom att skriva så här. Kan vi ta och snajsa till det lite grann och indentera det där också. Det vi skriver är: om inte function exist, det vill säga vi kollar om det finns en funktion som heter dynamic sidebar. Om den där funktionen inte finns, eller skriver vi på det där sättet, eller om det inte finns någon dynamic sidebar. Det där kan ju kanske behöva en liten förklaring, det vi har skrivit här. Jag ska bara skriva klart den där också. Det som händer på den där raden är att vi kollar om det finns en funktion som heter Dynamic Sidebar, och i sådana fall så kör vi funktionen Dynamic Sidebar. Mycket konstigare än så är det faktiskt inte. Det är ett ganska kort och effektivt skrivsätt för att åstadkomma just det vi vill, nämligen att anropa en funktion som heter Dynamic Sidebar. Det är nämligen ordet vi använder för att berätta att det här är en widget-yta. När vi har gjort det där så är det helt enkelt faktiskt dags att avsluta den där if-satsen. Så vi tar väl och skriver koden för att avsluta den där if-satsen. End if, helt enkelt. Sparar, och ni ser att jag har gjort någonting tokigt här. Där, semikolon ska vi ha där också. Där! Då var våran sidebar färdig. Vi hoppar väl tillbaka till... Nu har vi nu skrivit det här. Vi förväntar oss att det finns en funktion som nu ska försöka att skapa en sån här widget-yta. För att lyckas med det där så är det en detalj till vi behöver att fixa i ordning. Och det är i våran functions.php. Det vi gör är att vi tar och skapar en ny fil som vi sparar som functions.php. I functions.php behöver vi ett litet stycke kod för att berätta att vi nu ska registrera den här. Det gör vi genom att säga if function exists. Krångliga ord att uttala här. Om det finns en funktion som heter register sidebar. I sådana fall, om det finns en sådan funktion, så tar vi helt enkelt och gör det. Register sidebar. Det kommer då att registrera att vi har en sidebar i vårt projekt, och det här sidebaren är widget färdig så att säga. Så där, det var det vi skulle göra i våran sidebar. Vi går tillbaka och kollar vad vi ska göra här nästa, index.php. Sista raden i index.php säger att vi vill hämta in en footer, så det är väl lika bra att göra det där. Vi
skapar oss en ny fil som vi kallar för footer.pop. Observera att i och med att vi använder anropet getfooter så letar WordPress automatiskt efter en fil som heter just footer.pop. I footern då så behöver vi i vanlig ordning en div-block som vi kallar för footer. Div-blocket ska vi även avsluta och berätta vad det är vi avslutar en footer. I footern så vill jag faktiskt inte ha så hemskt mycket mer saker än lite råtext bara. Ska dock inte glömma av slutet på våran fil. Vi kan väl ta och infoga lite råtext här bara. Där fick vi några rader bacon ipsum. Det här är ju foten på filen, så nu ska vi avsluta våran foten. Men vi ska ju dels avsluta det vi har hållit på med tidigare. Vi har ju en layout div som vi behöver avsluta också. Så det kan väl vara vänligt att göra det där. End layout. Och efter vi slutar layouten så ska vi avsluta body-delen av dokumentet. Och någonstans nu börjar man känna att det snart är slut på kodningen här. Det finns en detalj till som vi ska göra. Före footer-delen börjar så behöver vi berätta för POP att nu är så att säga content-delen slut. Det gör vi genom att anropa en funktion som heter wp-footer. På det sättet så vet WordPress var någonstans våran footer-del av dokumentet finns någonstans. Så där, nu har vi faktiskt gjort ett tema, i alla fall en bit på väg. Det behöver troligen stilas upp en del. Vi har ju en stilmall som upplevs lite tråkig än så länge. Men vi har i alla fall gjort så pass mycket att vi kan titta hur det här ser ut. Vi hoppar till våran webbläsare. Går in som på våran dashboard. Nu ska vi ta oss till admingränssnittet. Under Appearance så finns mina themes. Här ser vi att jag just för tillfället använder temat som heter 2012, men det är ju Cosmosource-temat som jag vill titta på. Så vi tar väl och aktiverar Cosmosource-temat och ser här att det här nya temat har stöd för widgets, och det vet vi mycket väl eftersom det faktiskt är vi som har skrivit temat. Vi ser här uppe däremot att det blev lite varningsmeddelanden. Vi har ett fel i en fil här någonstans. Felet finns där i functions.pop på rad nummer 6. För vi provkör det här temat så kan det vara värt att kolla upp vad det är som är tokigt på rad nummer 6 i functions.pop. Vi hoppar tillbaka till våran editor och hittar functions.pop. Någonstans här har vi ett fel. Kanske det är dags att felsöka lite. Det har varit ganska lätt fel att titta faktiskt. Ja, nu ser jag det. Här avslutar vi POP-taggen och sedan har jag en ny rad efter där. Det går inte. Den här nyraden ser inte ut att vara något tecken av något slag, eller hur? Men visst är det det. Det är ju faktiskt ett nytt radtecken här, och det kan vi inte ha. Efter taggen får det inte finnas några tecken. Jag tar bort det där och sparar om dokumentet. Det blir lite otydligt nu, men om jag nu trycker på pil höger så ser man tydligt att jag kommer inte längre i min fil. Så det var helt enkelt en ny rad som var för mycket. Vi hoppar tillbaka till temat och trycker på Activate igen. Och ser att nu aktiverades temat utan några konstigheter. Vi kan nu ta och titta på våran sida, hur den ser ut. Får nog gå in och aktivera våra tema här, för det verkar inte ha fastnat riktigt. Nu ser vi att våra tema som vi använder är vårt Cosmosource-tema. Vi kan väl titta på hur sidan ser ut nu. Sådär! Det blev inte vackert, men det blev annorlunda. Vi kan väl kalla det här för en bra början i alla fall. Vi ser här att vi har ett fel, ett parsfel, ett syntaxfel.
ett semikolon förväntades och det kom ett semikolon, men vi förväntar oss ett kolon i loop.php på rad nummer 17. Vi går väl till loop.php och ser vad vi kan hitta där. Rad nummer 17. Ja, där ser det lite tokigt ut. Vi ska ju ha ett kolon där efter else. Sparar om och laddar om. Sådär. Det är inte vackert, men vi har faktiskt fått ut ett tema som delvis fungerar. Vi ser att vi har fått en hel del saker utskrivna. Det här är inte vackert på något sätt, så vi kan nu behöva att stila upp det här en aning, tycker jag. Uppstilningen gör vi höra häpna i stilfilen, så det är dags att stila upp det här, men det spar vi till nästa film. Tack så länge!